근데 에어포트 팬클럽 필름이라던 헤이 여수미카 있어? Varför fick Kajsa åka till veterinären? För att hon... allt. Två eller tre ben, vad vi kunde se hemma så där. Lite sämre än vad vi trodde. Hur ska man springa? Och sen böjer de upp benen på en. Och så sticks de. Hon klämmer ihop näsan. Nu ska vara bra för allt det här. För jag har lite ont i benen. Åh nej. Nu kommer de här igen. De stickas igen. Vet jag inte om jag vill vara med. Okej då. Att stå på träbit eller bli stucken. Jag vet vad jag... Kolla, där är mitt ben! Vad sa veterinären om prognosen? Hon tror att... Hon känner att det är värt att ge en chans i alla fall. Och försöka få henne bra. Får vi se. Jaha, får man åka hem nu eller? Tvåbeningen har jag nog glömt att jag inte fått någon lunch. Mat. Efter kliniken så kom vi hem. Dagen efter fick jag stå in hela dagen. Jag har någon lindor på hela benen efter alla sprutor hit och dit. Sen efter det så fick hon gå ut. I en liten sjukhage. Där de kan ta 3-4 steg åt varje håll ungefär. Så hon inte rör så mycket på sig. Och så får hon ju medicin också 2 gånger om dagen. Och så ska hon skrittas för hand 10 minuter. Gräs. Gräs. Mat. Oh, kolla en kompis. Jag gillar Kajsa för att hon är en väldigt personlig häst. Och jag märker att hon har börjat ty sig till mig eftersom att jag har hållit på med henne så mycket under flera år. Och sen är hon väldigt bra att rida också. Man känner att man kan utvecklas med henne. Hur ser du på Kajsas framtid? Alltså först och främst att hon blir bra såklart så snabbt som möjligt. Och sen kanske att hon rids men inte jättehårt. För att det, jag tror hon kommer bli halt igen väldigt enkelt eftersom att hon har antagligen satt sig igång för tidigt och så. Innan. Så kanske mycket skogsridning och lite hoppning och dressyr och sådär. Det är ganska lugnt. Om jag tittar hitåt så kanske den slutar filma.